Och det är i grunden ett rasistiskt parti med rasistiska rötter också. Det är bara är så. Vi måste vara tydliga med vilket parti Sverigedemokraterna är. Det får aldrig någonsin i historien stå att ja, men det där visste vi inte riktigt vilka de var. Socialdemokraterna pratar gärna om andras historia, men sällan om sin egen. I 100 år har Socialdemokraterna varit Sveriges största och mest inflytelserika politiska parti. Ändå känner de flesta inte till mer om partiets historia än det som Socialdemokraterna själva vill bli ihågkomna för. I många fall vet inte ens Socialdemokraternas egna företrädare och medlemmar på vilken historisk grund partiet egentligen vilar. I protokollet från partiets första kongress skriver Socialdemokraterna: "För att undvika våld måste den härskande borgerliga makten göra eftergifter. Om det styrandes blindhet och egoism frammana den våldsamma revolutionen som förtvivlans självhjälp är vår plats given och vi redo att göra allt för att åt folket erövra och bevara så värdefulla frukter som möjligt av striden, på det att dess offer ej må ha skett förgäves." Den revolutionära våldsretoriken fortsätter även vid Socialdemokraternas andra kongress. Hinke Bergegren, en av partiets tidiga ideologer, talade inför kongressen. "Varför vara så rädda för revolutioner och våld när vi ändå måste tillgripa våldet som medel att genomdriva våra fordringar? För min del anser jag småmord vara alldeles utmärkta och sådana attentat sätta skräck i det härskande i samhället. Vi skola ingjuta det gift som heter hat så att vi blir mogna för vilket våld som helst." Omslaget till det socialdemokratiska ungdomsförbundets tidning Fram pryds i mars år 1907 med texten: "Varje arbetare som redan bär hatets och kärlekens eld i sitt bröst måste alltid oavbrutet söka tända samma hatets och kärlekens eld i sina likgiltiga kamraters bröst." Det här är historien om Socialdemokraterna, så som den aldrig berättats förut. Socialdemokraterna bildades i slutet av 1800-talet fanns en klar linje. Svenskarna skulle vara ett likställt folk, ekonomiskt, socialt men även likställt i en strikt genetisk mening. Partiets tidiga ideologer och akademiker kom att sätta tonen för Socialdemokraterna och Sverige i nästan ett helt sekel. Vid 1900-talets början skriver arbetarrörelsens då mest framstående akademiker och Socialdemokraternas första professor Bengt Lidfors om att uppblandningen med lägre stående raser skulle leda till en ödesdiger rasförsämring. Enligt Lidfors skulle den germanska folkstammen bara på några generationer komma att ersättas. Bastardblandning av germaner, slaver med mongoliska inslag, romaner och judar. Och samma degenerationssymptom och kulturella nedgång som gjorde sig gällande under det romerska rikets förfallsperiod kommer att uppenbara sig i det germanska kejsardömet.
I sin bok Utkast och siluetter från år 1909, utgiven av det socialdemokratiska bokförlaget Framtiden, skriver Lidfors om rasernas olikhet. Vad negern kan tillägna sig av vår europeiska civilisation bildar blott en tunn förnissa kring hans ursprungliga väsen. I sitt inre är och förblir han neger. Inom socialdemokratin välkomnades Lidfors tankar och idéer. Hjalmar Branting, som senare kommer att bli Socialdemokraternas partiledare och statsminister, var vid denna tid chefredaktör för den socialdemokratiska tidningen Tiden. I tidningen menar man att den man kallar neger inte är kapabel till att förvalta sitt eget land. Utan att därför vilja tvinga européerna att lämna i negrernas våld stora världsdelar, vilkas väldiga rikedomar dessa varken till sitt eget eller till mänsklighetens gagn kunna handhava. Om Lidfors skriver tidningen Tiden: väl att märka, det här är en fråga om en ras inom ett folk. Ej heller om en mer begränsad ras såsom germaner och romaner, utan om hela den ariska rasen. Det är icke ofta man träffar någon svensk, vilken, liksom förr Viktor Rydberg och nu Bengt Lidfors, är stolt att vara arier. Än idag lever Lidfors minne kvar. I hans hemstad Lund håller Socialdemokraterna en fond till hans ära. Det finns även en gata uppkallad efter Lidfors och man har även rest ett monument till hans minne. Allan Vågt inledde sin karriär som chefredaktör för den socialdemokratiska tidningen Arbetet och kom senare att bli socialdemokratisk riksdagspolitiker och minister. Liksom Lidfors hade Vågt ett stort intresse för rasbiologi, vilket han redogör för i sin bok Rasbiologi och socialism. Han skriver bland annat att den nordiska rasen är värdefullare än den negrida har åtskilligt fog för sig. Vågt skriver också: rasbiologin återigen är ännu nyare som vetenskap. I likhet med socialekonomin bör den ha åtskilligt att säga till om i samband med de försök att omgestalta samhället. Även detta var något som tidskriften Tiden tog fasta på. Under rubriken Socialism och rashygien skriver man år 1929: en sterilisering av notoriskt belastade individer kan visserligen ha sin stora betydelse, men kan dock endast bli ett palliativ med föga inflytande på den verkligt rationella rasförädlingen. Vidare skriver Tiden att man genom rasförädling kan avla bort den själviska människan för att ersätta den med en socialistisk sådan. Om mänsklighetens pionjärer istället för att sträva efter kapitalistiska och chauvinistiska mål ville ägna sina krafter åt en verklig människosläktets på nytt födelse, skulle måhända en människoras kunna frambringas som vore skickad att bättre än den nuvarande lösa de allt mera invecklade sociala frågorna. I tidningen Aftonbladet fördes samma resonemang. Rashygienen åsyftar ej att skapa genier. Dess mål är att i stort sett få friskare och socialt värdefullare människor. Rashygien är socialhygien. Socialdemokraterna oroade sig även tidigt för utländska gästarbetare. Om polska och ukrainska arbetare skriver tidningen Arbetet att de knappast kunde kallas civiliserade i vanlig europeisk mening, och som tillhöra i odling efterblivna raser kunna på grund av sin lägre kultur och sina små anspråk på livet. I ungdomsförbundets tidning Fram skriver den framstående socialdemokratiske politikern Fabian Månsson om dessa polska och ukrainska gästarbetare: genom varje svenskt sinnad mans ådror går en självfling av raseri,
och man får en obetvinglig lust att tvätta sina händer i utländska skojares blod. Kort därefter väljs Månsson in i Socialdemokraternas partistyrelse. Senare skriver även tidningen Fram. Samtidigt importeras hundratals fattiga arbetare från främmande land och importörerna sammanträder på det allmännas bekostnad och i de allmännas namn för att stifta lagar och förordningar. Tjänliga för deras intressen. Lagar som tvingar landets fattiga befolkning i landsflykt och till skydd åt en lägre stående folkras som skall översvämma landet och tränga ut dess söner och döttrar från de inhemska näringarna. Året därpå publicerar Fram en vers på samma tema. Om versen skriver man att denna härliga kampsång borde vara ett motto för den socialdemokratiska ungdomsrörelsen som ett samlingsord på dess fana. Sverige åt svenskarna. Redaktör för tidningen var vid denna tid Per Albin Hansson, som senare kom att bli socialdemokratisk partiledare och statsminister. Tidigt 1900-tal skriver den blivande socialdemokratiske statsministern Rickard Sandler om att man måste väga familjernas ekonomiska bärkraft mot deras fysiska rasvärde samt slå vakt om folkstockens bestånd, åtminstone så länge de rashygieniska forskningarna inte kommit längre. Den rashygieniska forskningen som Sandler efterlyste skulle snart bli verklighet. År 1920 tar den socialdemokratiske riksdagsmannen Alfred Petrén initiativ till att göra riksdagspolitik av rasbiologin. I en motion föreslår Petrén införandet av ett statligt institut för rasbiologi. Petrén skriver: den rasbiologiska forskningen som arbetar för ett högt och ädelt mål, skydd mot släktets degeneration och främjande av goda rasegenskaper, växer sig för varje dag allt starkare. Motionen undertecknades bland annat av den socialdemokratiske partiledaren Hjalmar Branting och lämnades in till riksdagens bägge kammare den 13 januari år 1920. De socialdemokratiska riksdagsledamöterna argumenterade för värdet av att bevara vad man kallade den svenska folkstammen. Ett uttalande från den blivande socialdemokratiska ecklesiastikministern Arthur Engberg har gått till historien. Vi hava ju lyckan att äga en ras som ännu är ganska oförstörd. En ras som är bärare av mycket höga och mycket goda egenskaper. Men det underliga är ju att medan vi är ytterst angelägna om att föra stamtavlor över våra hundar och hästar, så är vi icke alls angelägna om att se till hur vi skola bevara och skydda vår egen svenska folkstock. Det är verkligen på tiden att detta sker. För att sedermera en gång i raspolitiskt hänseende draga forskningens praktiska konsekvenser. Senare skriver Engberg, då som chefredaktör för tidningen Socialdemokraten: Sveriges arbetar- och bondebefolkning, som är kärnvirket i vår nation, torde få anses vara en av världens sundaste. Det är i allmänhet en befolkning av kvalitetsras. Under den första socialdemokratiska enpartiregeringen ledd av statsminister Hjalmar Branting beslutade riksdagen den 13 maj år 1921 att inrätta Statens institut för rasbiologi. Världens första i sitt slag. Som chef utsågs läkaren, forskaren och vetenskapsmannen Herman Lundborg, dåtidens auktoritet inom rasbiologi.
Institutet inrättades i dekanhuset intill domkyrkan i Uppsala. Därifrån skickades forskare ut i landet med sina linjaler och skjutmått för att undersöka, mäta och dela upp den svenska befolkningen i olika typer och raser. Över 100 000 svenskar utforskades och rangordnades under de första 2 åren. Man registrerade familjebakgrund, social status, längd, axelbredd, bäckenbredd, näshöjd, näsbredd, öronbredd, vikt och hull. Man registrerade även ögonfärg, hårfärg, skäggbeklädnad och könsbehåring etc. Människors karaktärer klassades enligt skalan god, mindre god, bråkig, supig, lättsinnig och sexuellt lössläppt. Arbetet resulterade i ett av institutets tidiga publikationer, The Racial Characters of the Swedish Nation. Boken fick stor uppmärksamhet, både i Sverige och utomlands. Publiceringen blev huvudnyhet i tidningen Socialdemokraten. Institutets kraftansträngningar har nu resulterat i ett monumentalt arbete behandlande svenska folkets rasbeskaffenhet, vilket utkommer i dagarna. Det är den största och fullständigaste rasbeskrivning som någonsin utgivits. Det länder förvisso svensk forskning till all heder att ha gått i spetsen på detta område. Tidningen Socialdemokraten konstaterar: svenskarna, de renaste germanerna bland alla världens folk. På Stockholmsutställningen år 1930 stoltserar Sverige med det unika rasbiologiska institutet under parollen: till ariskt blod, det renaste och äldsta till svenska vigdes av en vänlig norna. Tidningen Socialdemokraten förklarar också varför svenskarna inte är fullt så blonda längre. De nordiska ljusa färgernas vikande tillskriver professor Lundborg den allt starkare inflytningen av främmande raselement, särskilt judiska. Även Aftonbladet imponerades av det rasbiologiska institutets arbete. Kunna vi undertrycka de sämre folkelementen i vårt land och främja det bättres trevnad, då får vi på alla områden bättre arbete utfört, mer lugn och ro och lyckligare samhällsförhållanden. Aftonbladet konstaterar: rasförbättring, det är säkraste vägen till framsteg på alla områden. Och vi har bättre möjligheter till rasförbättring än de flesta andra folk. Med god vilja bör vi tidigare än något annat folk kunna driva upp en stark och ständigt växande stam av nordbor i ordets bästa mening, av kroppsligt och andligt fullmåliga kärnsvenskar. Tidningen Socialdemokraten redogjorde för hur det omfattande rasbiologiska arbetet på de svenska exemplen hade lett till studievisiter från bland annat Tyskland. Man kunde läsa att det svenska rasbiologiska arbetet hade inspirerat tyskarna till den grad att även Tyskland nu funderade på att anlägga ett rasbiologiskt institut i Berlin. Socialdemokraten fick rätt. Nazityskland följde Socialdemokraternas svenska exempel. År 1933 blev raskunskap obligatoriskt i tyska skolor. Sveriges rasbiologiska instituts metodik för mätningar och massregistreringar övertogs senare tacksamt av nazisternas förintelsepolitik. Utan institutets uppfinnande av en kategorisering för en modern statlig mordindustri hade nazisternas sorterande och dödande troligen aldrig blivit lika omfattande. På de svenska läroverken gavs boken The Racial Characters of the Swedish Nation ut i en läroboksversion som fick titeln Svensk raskunskap.
på bokens baksida citeras Hans Friedrich Karl Günther, Adolf Hitlers och Nazitysklands blivande rasexpert. Det nya verket utgör den mest betydande rasvetenskapliga undersökning över ett europeiskt folk som någonsin utkommit. Sverige har nu två gånger inom ett kvarts sekel uppställt ett exempel för andra folk. Även chefen för det nya rasbiologiska institutet i Berlin, Eugen Fischer, citeras. Med detta har ni skapat ett verkligt monument för edert land och folk. Edert arbete bör bli en förebild för andra länder att eftersträva. Bland Nazitysklands rasbiologers positiva omdömen finns även ett omdöme från tidningen Socialdemokraten. Ett jättearbete ligger bakom verket. Det länder förvisso svensk forskning till all heder att ha gått i spetsen på detta område. I och med krigsslutet försvann det rasbiologiska institutet i Tyskland. Men i Sverige fortskred arbetet. År 1945 utser regeringen Per Albin Hansson, Nils von Hofsten till ny ordförande för det rasbiologiska institutet. Hofsten hade sedan tidigare ett uttalat intresse för rasbiologi. Redan år 1929 skriver han i en läkarbok. Vi kunna därför utan tvekan fastslå att den svarta rasen står lägre än den vita. En svunnen tids verklighetsfrämmande idealism kunde ännu tro att negrer äga samma utvecklingsmöjligheter som vita. En sådan tro vore numera en löjlighet och en dumhet. Bara två år efter att von Hofsten tillträtt som ordförande vid institutet befordras han till den socialdemokratiska regeringens egna rasexpert. År 1956 blev Tage Erlander för tredje gången statsminister i Sverige. Intresset för raspolitik levde då fortfarande kvar inom socialdemokratin. Så sent som år 1965 talar statsminister Erlander i Sveriges riksdag om statusen för den svenska rasen. Vi svenskar lever ju i en så oändligt mycket lyckligare lottad situation. Vårt lands befolkning är homogen. Inte bara i fråga om rasen, utan också i många andra avseenden. I början av 1930-talet rönte Hitler och nazisterna stora framgångar i de tyska valen. Hitler själv reste runt om i Tyskland och höll väldiga massmöten. På Aftonbladets redaktion imponerades man av Hitler. Har man en gång haft nöjet att i Das Braune Haus i München iakttaga vördnaden för Hitler personligen, förstår man att bakom de många åthävorna och orden, kommandoropen och ställningsstegen ligger en sanning, någonting reellt som knappast låter sig jävas. Angående ett av Hitlers tal skriver Aftonbladet. Detta äkta som man kommer underfund med om man hör hans tal, vilket vi svenskar kunnat göra i radio, är att han är en troende man. Att han har värme i bröstet och att det finnes strömmar i hans tal som rinna direkt ned från den tyska kulturens högland.
Våren år 1933 tar Hitler makten i Tyskland och omvandlar inom kort landet från demokrati till diktatur, med Hitler själv som envåldshärskare. På Aftonbladet tar man Hitlers aggression med lugn. Den 17 maj på Norges nationaldag skriver tidningen: Hitler vill samförstånd och fred. Visserligen noterar Aftonbladet i samma artikel att frånvaron i den tyska riksdagen plötsligt blivit stor efter Hitlers maktövertagande. Många riksdagsmän är också i fängelse eller i koncentrationslägren, och man har in i sista stund undrat om de skulle släppas eller inte. Aftonbladets analys av Hitler kvarstår dock. Han vill samförstånd och fred. Aftonbladets linje var istället att Hitler var utsatt för en smutskastningskampanj. Dagen efter Hitlers maktövertagande skriver Aftonbladet: den intensiva lögn- och förvridningskampanj som i Sverige på sina håll om Hitler försiggått har här skapat en falsk föreställning om vad som sker i Tyskland, och därför en del av opinionen ständigt blivit lika överraskad av den nuvarande tyske rikskanslerns framgångar. Man har i sin nöd tillgripit hypotesen att det tyska folket är mindre politiskt skolat, mindre begåvat, mindre kultiverat än till exempel det överlägsna och upplysta svenska, eftersom det låter lura sig av en äventyrare som Hitler. Men det var långt ifrån alla svenska tidningar som delade Aftonbladets entusiasm för Hitler. Nazisterna i Tyskland uppmärksammade att en del av den svenska pressen skrev kritiskt om dem, vilket nazisterna påtalade för den svenska socialdemokratiska regeringen. Per Albin Hansson svarade i oktober år 1933 med att döma två tidningsredaktörer till fängelsestraff efter att de hade publicerat nazikritiska artiklar. Man menade att journalisternas nazikritik var ett brott mot tryckfrihetsförordningen. Regeringen Hansson vidtog senare mycket omfattande åtgärder för att tysta och censurera svenska tidningar och övriga medier. Hösten år 1939 ändrade regeringen den svenska tryckfrihetsförordningen för att mer effektivt kunna kontrollera landets tidningar. Genom lagändringen fick regeringen från den 17 november samma år, utan rättegång, hos tidningar beslagta material som ansågs problematiskt. Censuren sades vara nödvändig för att stoppa vad de kallade grymhetspropaganda och tysk fientlighet. Vid ett tyskt besök ett år senare försäkrade den svenska utrikesministern Christian Günther: vi kommer att lyckas styra den politiska utvecklingen i Sverige i en riktning som är helt tillfredsställande för Tyskland. Samma år besöker han Nazitysklands ambassadör i Italien. Den tyska ambassadören noterar att Günther har visat sig övertygad om axelmakternas seger. Den 12 mars år 1942 hade 17 tidningsredaktioner i hemlighet kommit överens om att publicera information om Hitlers hemliga polis, Gestapo, och deras övergrepp mot norska motståndsmän i det ockuperade Norge. Genom telefonavlyssning hade dock den svenska säkerhetspolisen fått information om publiceringen och kunde snabbt ingripa för att stoppa utgivningen. Informationen om nazisternas behandling av folket i vårt grannland Norge nådde därmed inte svenskarna. Mellan september år 1939 och september år 1942 genomfördes cirka 300 beslag av tidningar i Sverige, utan rättegång och utan dom. En tredjedel av alla tidningar och skrifter som konfiskerades under kriget var information om nazistiska krigsförbrytelser eller brott mot mänskligheten.
Enligt nazisternas egen agent Meller Sakomelsky kommenterade Christian Günther hur man försökte hantera den så kallade grymhetspropagandan. Vi har gjort mycket för att tygla den tyskfientliga pressen, men hos oss, vi har ju pressfrihet, är detta inte lätt. Professor Emeritus Claes Åmark är specialist på Sveriges förhållande till Nazityskland och förintelsen. Han skriver: det råder ingen tvekan om att regeringen var direkt ansvarig för att nyhetsförmedlingen i dessa frågor blev så bristfällig som den blev. På Hitlers födelsedag år 1939 pryds Aftonbladets första sida med en hyllning till Hitler. Störste tysken i alla tider. Citatet är från Hermann Göring, chefen för tyska Luftwaffe. Aftonbladet väljer även att publicera ett annat av Görings Hitler-citat. Hans överlägsna statskonst har uppfyllt alla tyskars tusenåriga dröm. Fast grundat står det stortyska riket. Aftonbladet invänder inte. I Aftonbladet vid denna tid kunde man även se annonser från Svenska Nationalsocialistiska Partiet. Den 22 juni år 1941, dagen då Tyskland anföll Sovjet, skrev Aftonbladet en artikel med rubriken Europas frihetskrig. I artikeln går att läsa: det av västmakterna inringade Tyskland har sprängt sina bojor och går nu med fri och ökad styrka till sin europeiska, sin världshistoriska mission att krossa den röda regimen som utgjort ett ständigt hot mot själva frihetens princip. Under Tysklands ledning går Europa till ett folkkrig mot det röda väldet. Samma sommar var Aftonbladets politiska redaktör Fritz Lundgren samt tidningens ägare Torsten Kreuger inbjuden av den tyska regeringen på en 3 veckors resa genom de tyskockuperade områdena, däribland Danmark. Under resans gång träffade Aftonbladet bland annat Nazitysklands utrikesminister Joachim von Ribbentrop, som senare kom att dömas under Nürnberg-rättegångarna för krigsförbrytelser. Den 18 oktober år 1939 kallar utrikesminister Richard Sandler till ett möte med sina nordiska grannländer. Syftet var att i ljuset av krigsutbrottet markera att de nordiska länderna stod samlade i orostider. Gemenskapen blev dock kortlivad. Ett halvår efter det nordiska mötet, den 9 april år 1940, inleddes nazisternas ockupation av Norge. Nazisterna mötte dock motstånd. De allierade lyckades sänka 10 av Nazitysklands mest moderna krigsskepp. Delar av den tyska armén var instängd i norra Norge och på väg att svältas ut. Detta höll på att bli en av de första stora motgångarna för det tyska krigsmaskineriet. Men räddningen kom. Från Trelleborg, genom Sverige, till norska Narvik tilläts Nazityskland frakta 34 godsvagnar med förnödenheter till den nödsatta tyska divisionen på 4 000 man. Hitlers trupper kunde i och med detta fortsätta slaget om Narvik och därmed säkra malmleveranserna till den tyska krigsindustrin. Hade det inte varit för regeringen Per Albin Hansson hade ockupationen av Norge kunnat haft en helt annan utgång. Undsättningståget blev början på Sverigehjälpen till den nazistiska krigsmakten. 4 dagar efter att Nazitysklands ockupation av Norge inletts fick den svenska gränsbevakningen i Dalarna att hantera ett mycket ovanligt ärende. Den då 68-åriga norska kungen Håkon den VII dyker upp vid den svenska gränsen iförd norsk generalsuniform.
Med i följet var bland annat kronprinsen Olav, kronprinsessan Märta samt deras barn Ragnhild, Astrid och den nuvarande kungen Harald. Familjen var då på flykt undan nazisterna och jagades av tyska soldater och Luftwaffe. Den norska kungen bad de svenska gränsvakterna om att få passera genom Sverige på sin flykt till England. Efter intensiva samtal mellan den svenska gränsstationen och regeringen i Stockholm var svaret från Per Albin Hanssons regering tydligt. Den norska kungen skulle gripas för att Nazityskland inte skulle tvivla på den svenska neutraliteten. Den norska kungen tvingades vända tillbaka till sitt belägrade hemland. Trots detta lyckades den norska regenten ändå till sist ta sig till England, men då utan svensk hjälp. Strax därefter skriver den svenska attachén i Norge, Gösta Brunström, till kollegorna på svenska utrikesdepartementet. Jag undrar om man hemma i Sverige kan föreställa sig vilket hat och vilken bitterhet som råder här i Norge mot oss svenskar. Tyskarna är inte älskade, även om de till en del är respekterade. Men för Sverige har norrmännen bara förakt till övers. Året efter att den norska kungen avvisats vid den svenska gränsstationen lät Per Albin Hanssons regering Nazityskland transportera en hel division från Norge genom Sverige till Finland. Det rörde sig om den så kallade Engelbrechtsdivisionen på cirka 15 000 man. Transporten tog över 100 tågsätt i anspråk och genomfördes delvis även på landsväg. Tyska soldater tilläts även senare att under sin permission åka tåg genom Sverige, den så kallade permittenttrafiken. Detta är också vad som gjort känt efter kriget för den svenska allmänheten. Mindre känt är att tyska förband var på svensk mark långt före Engelbrechtsdivisionen. Redan på sommaren år 1940 skickas en svensk högkvartersorder ut om att tyska trupptransporter och transport av krigsmateriel ska få fri lejd genom Sverige. På hösten samma år får Norrbottens länsstyrelse ett hemlighetsstämplat telegram från Utrikesdepartementet. Telegrammet inleds med: natten mellan den 3 och 4 oktober 1940 anländer till Luleå ett fartyg, Isar, medförande en SS-bataljon om 1000 man. Det nazistiska fartyget Isar hade eskorterats av den svenska marinen genom minerat svenskt vatten. SS-förbandet som anlände till Luleå med vapen och fordon var den andra bataljonen ur Totenkopfs standarte. Dödskalle emblemet bars av de SS-soldater som hade hand om de tyska koncentrationslägren. Senare kom även dödskalleförbanden att bli stridande förband. Från Luleå transporterades Totenkopfstandarte vidare av SJ till dess slutdestination Nordkap i det belägrade Norge. Den Norvik-baserade journalisten Espen Eidum beskriver det svenska järnvägsnätet som en tysk pulsåder. I sin bok Blodspår beskriver Eidum hur den svenska regeringen hjälpte den tyska krigsmakten. Han beskriver bland annat hur 5000 tyska soldater fraktades med utrustning och artillerikanoner till Narvik genom Sverige. Transporterna skedde under stort hemlighetsmakeri där krigsmaterielen doldes under pressningar eller bakom röda kors. Enligt Eidum innehöll de tyska transporterna genom Sverige inte bara vapen och tyska soldater utan även norska fångar på väg till de tyska koncentrationslägren. Den svenska generalkonsuln i Oslo, Leif Örnvall, rapporterade till Utrikesdepartementet den 17 april år 1943 om den ökade norska frustrationen över fångtransporterna på svenska järnvägar.
Jag vill inte underpoängtera att man på norskt håll är överbevisade om att normen fylls upp i permitteringstågen. Lokomotivförare har uppgett att norska fångar från Grini i mitten av mars passerade bland tyska permittenter. I ett brev år 1940 skriver den norska statsministern till sin Stockholmsbaserade landsman Anders Frihagen: om du skulle få ett privat samtal med Per Albin Hansson, så berätta för honom att det finns två saker som jag vill uppleva, och de är att tyskarna blir jagade ur Norge, och för det andra att jag ska få leva tillräckligt länge för att ge honom och hans regering, kanske också hela hans parti, en ordentlig avhyvling. Per Albin Hanssons inställning till Hitler och Nazityskland var dock tydlig. Redan i ett tal på Skansen den 27 augusti år 1939, 3 dagar före andra världskrigets utbrott, förklarade Per Albin Hansson att han inte ville beröra den utveckling som lett fram till den aktuella krisen på grund av Hitlers aggression. Det kan icke bli tal om några protester eller domar. Det tillkommer icke mig att anklaga och mästra. Linjaden bjuder på en hel del kamratfester, och i denna kväll förs vi ombord på tyskarnas Wilhelm Gustloff. Vi är lovade dans, korv och öl, och det löftet hålles i rikligt mått. Efter att Per Albin tagit emot en tysk delegation i november år 1940 gör det tyska utrikesministeriets nordiska avdelning ett uttalande om Sveriges socialdemokratiska statsminister. I allt vad han sade framträdde tydligt en strävan att göra förhållandet gentemot Tyskland så vänskapligt som möjligt. Likväl med bevarande av den svenska neutraliteten, åtminstone utåt. Efter den tyska ambassadören Hans Thomsens besök hos statsminister Per Albin Hansson den 29 april år 1943 skriver Thomson i sina anteckningar om Per Albin. Han sa att det väl inte fanns någon förnuftig människa i Sverige som önskade ett tyskt nederlag. Totalt fraktades genom Sverige till Norge 100 000 järnvägsvagnar och mer än 1 miljon soldater och militär personal, tills överenskommelsen mellan svenska regeringen och Nazityskland avbröts i augusti år 1943. För regeringen Hansson och svenska SJ var samarbetet en mycket ekonomiskt gynnsam affär. Under samma tid dog 10 000 män, kvinnor och barn i det naziockuperade Norge. Den största delen av dem var civila. Om Per Albin Hansson skriver den norska statsministern att det är ingen jag hatar så flammande och så vilt som Sverige. Och det är hans fel. I juni år 1997 tog den socialdemokratiska statsministern Göran Persson beslut om en bred informationsinsats om förintelsen och nazisternas förföljelse av judar under andra världskriget. Ett huvudmoment i detta var utgivningen av boken Om detta må ni berätta, som gavs ut av bokförlaget Natur och Kultur. Bokförlagets grundare hade redan under andra världskriget försökt ge ut böcker om Hitlerväldet och förföljelsen av judar. Per Albin Hanssons regering hade dock belagt dessa med spridningsförbud. Man kallade nyhetsrapporteringen av Hitlers fruktansvärda övergrepp för grymhetspropaganda och belade sådan rapportering med censur.
Regeringens censur tillsammans med de socialdemokratiska besluten kring hanteringen av judiska flyktingar resulterade i att flertalet judar kom att hamna i något av Hitlers alla koncentrationsläger. Om socialdemokraternas handlingar och ansvar i detta finns dock inget skrivet i vare sig svenska skolböcker eller i den bok som Göran Perssons regering delade ut i över 1,5 miljon exemplar. Socialdemokraternas relation till antisemitismen fanns tidigt med i partiets historia. Redan vid 1800-talets slut kom den blivande socialdemokratiska akademikern Bengt Lidfors i kontakt med den antisemitiska rörelsen i Berlin. I Dagens Nyheter den 11 juli år 1894 skriver Lidfors att antisemitismen är ett berättigat moment, då den vill bevara och uppfostra det germaniska skarplynnet i dess ursprungliga renhet och känslodjup. Senare samma år skriver Lidfors under pseudonymen Botvid till den socialdemokratiska tidningen Arbetet, där han ger uttryck för sin antisemitism. Det finns i Berlin helt visst åtskilliga förträffliga judar, men det är dock företrädesvis semitiska element som bär upp Berlinkulturens avigsidor. Ett år senare skriver Lidfors i samma tidning, även då under pseudonym, att antisemitismen endast är en förskola för socialdemokratin. Lidfors var dock långt ifrån ensam om sina antisemitiska idéer i Socialdemokraterna. I partiets ungdomstidning Fram publiceras en dikt inför förbundets kongress år 1907. Vårt land och vårt väldiga fädernes land, det äges av ockrande judar, och landet är fjättrat i kedjor och band och lämnat åt penningens gudar. Dikten avslutas med orden: då skulle vi hålla en rengöringsdag som ej hade skådat sin like, då landet blev rensat i slag efter slag och fritt blev vårt väldiga rike. I det socialdemokratiska kvinnoförbundets tidning Morgonbris talar man varmt om diktförfattaren. Arbetarklassens lidande har aldrig på svenskt språk tolkats så modigt sant och i all sin tragiska storslagenhet som hos Leon Larsson. Under det socialdemokratiska ungdomsförbundets kongress år 1907 lanseras en kampanj mot vad man kallade för smutslitteratur. Där i ingick hebreisk kultur, det vill säga judisk sådan. Judisk litteratur ansågs nämligen ta för stor plats i skolorna. Kampanjtexten avslutas med: ungdom, bärare av framtidens kultur, upp till kamp mot smuts och mörker. Ljus över landet, det är det vi vilja. Om kampanjen mot smutslitteraturen skriver tidningen Fram: läskunnigheten, säger man, är större i Sverige än i något annat land. Men man aktar sig noga att tala om hur denna färdighet av många användes. Den undervisning som folkskolan lämnar de unga, där exempelvis kännedomen om hebreisk litteratur får gå före kännedomen om den svenska litteraturen. Chefredaktör för tidningen var vid denna tid Per Albin Hansson. Den socialdemokratiska tidningen Tiden skriver på samma ämne: men historisk bildning kan mänskligheten aldrig undvara, och därför måste det småningom bli en uppgift för socialdemokratin att sätta den ariska forntidskulturens studium på dess rätta plats inom historieundervisningen. En annan framstående socialdemokrat som framförde sin syn på den judiska litteraturen var Arthur Engberg. I tidningen Arbetet den 12 mars år 1921
skriver han under rubriken judarna. För närvarande är det faktiskt så att våra barn får läsa sin nationella litteratur genom Mosebrillor. Vår litteraturhistoria behärskas av hel, halv och kvartsjudar. Och Bengt Lidfors hade rätt. Vi svenskar i vårt förhållande till judarna ger prov på en långt större aktsamhet än vad nu är fallet. I samma artikel skriver Engberg även: i sin erövring av världen har judendomen fullföljt en målmedveten raspolitik. Man har opererat på två linjer. Å ena sidan har en stamrenhet bevarats som står utan motstycke i historien. Det har sörjts för att en frisk, obemängd och äkta kärna av gammal judisk ras vårdats och bevarats under segt fasthållande vid stammens fädernesärvda traditioner. Engberg fortsätter. Ty judendomen har i sällspord grad varit parasitär. Den är lik dessa underliga växter som icke har sina rötter i jorden utan i andra växter vilkas must och saft utgöra deras näring. Judendomen har varit och är den indoariska folkstammens mistel. Den kräver en ädel ras som näringskälla och det vore orättvist att förneka att den har säker blick för det bästa och livsdugligaste. Så har den judiska rasen blivit historiens förnämsta exploatör. Engberg tillägger året därpå i ytterligare en tidningsartikel. Den uppfattning som kejsartidens romare hade om judarna. Inimici generis humani. Människosläktets fiender. Så måste det drag förkroppsligas som samlat folkens hat mot judarna. Kort efter sina antisemitiska skrifter och uttalanden utnämns Arthur Engberg till ecklesiastikminister av Per Albin Hansson. Vid denna tid rönte Hitler och nazisterna i Tyskland stora framgångar och kom strax därefter att ta makten i Tyskland. I den socialdemokratiska tidningen Tiden skriver man år 1933 om judarnas egna ansvar för den ökade antisemitismen i Tyskland. En stor del av finanshajarna voro östjudar som kommit med två tomma händer och genom allehanda lurendrejerier gjort sig stora förmögenheter. Deras metoder voro mutor och bestickning och de gjorde sig därigenom hjärtligt hatade. Året därefter ger Alf Ahlberg, rektor på LO:s folkhögskola Brunsvik, ut en redovisning i sin bok Tysklands ödesväg om hur många judar det finns i det tyska näringslivet. Ahlberg skriver: enligt denna beräkning skulle alltså av Tysklands 808 största industriledare 108 vara judar. 13,3% av en befolkning som i allt uppgår till omkring 1%. Den 15 september år 1935 stiftar Hitler Nürnberglagarna som bland annat innehöll lagen om skydd av det tyska blodet, vilket innebar förbud för tyskar av arisk börd att gifta sig med tyskar eller utlänningar av judisk börd. I Aftonbladets rapportering dagen därpå är man positiv till Hitlers nya raslagar. Aftonbladet skriver: Hitler betonade särskilt att judarna i Tyskland nu fått tillfälle att leva sitt eget liv inom alla områden på ett sätt som icke har sin motsvarighet i något annat land. I Sverige anpassade man sig till Nürnberglagarna och från september år 1937 tvingades svenskar
som ville gifta sig med tyskar av arisk börd att underteckna en försäkran om att ingen av deras far- eller morföräldrar var judar. En del svenska domstolar var snabba med att tillämpa raslagarna och upplöste äktenskap mellan tyskar och svenskar som inte uppfyllde de tyska kraven på renrasighet. Även i Sverige väljer den socialdemokratiska regeringen att uppdatera lagtexter, däribland den svenska flyktinglagen. I förarbetena till den nya svenska flyktinglagen förtydligas definitionen av politisk flykting. Den som endast är utsatt för rasförföljelse kan ej anses vara politisk flykting. I utredningen kan man läsa: än mindre kunna de som lämnat hemlandet därför att de på grund av sin ras eller eljest inskränkts i sina försörjningsmöjligheter eller där känna vantrevnad betraktas såsom politiska flyktingar. Resultatet blev att judar som flydde från Tyskland inte kunde förlita sig på det skydd som de skulle ha fått om de hade haft status som politiska flyktingar. Om den nya lagens verkningar för Europas judar skriver historikern Karin Kvist Geverts att 99% av de judiska flyktingarna som år 1939 fick tillstånd att resa in i Sverige fick det för att de skulle resa vidare till tredje land. I Sverige var de inte välkomna att stanna. På Aftonbladet var man oroade att judar skulle lura sig in i Sverige. Men Socialstyrelsens egna avsikter härvid lag saboteras betänkligt av den sämre sortens judar som under falska uppgifter tar sig in i Sverige för att sedan förklara: var så goda, skicka ut oss kunna ni inte. Men med de nya flyktinglagarna kunde Aftonbladet känna sig lugnare. Under rubriken "Skärpta bestämmelserna börjar göra nytta" skriver de att sedan vi numera fått de skärpta bestämmelserna för inreserätt är det oss emellertid möjligt att effektivt sätta stopp för alla sådana försök. Så snart dessa bestämmelser börjat bli allmänt kända bland de judiska flyktingarna har också försöken att på falska reseuppgifter komma in i landet successivt tunnat av och nu förekommer det bara endast enstaka fall. För socialdemokratiska politiska flyktingar från Tyskland var det svenska bemötandet ett helt annat. Dåvarande socialdemokratiska utrikesministern Richard Sandler såg till att flyktingar med socialdemokratisk partibok skulle prioriteras framför andra flyktingkategorier. Genom arbetarrörelsens flyktinghjälp bildat av LO och Socialdemokraterna erbjöds en gräddfil in i Sverige för dem med medlemskap i motsvarande svenska LO i Tyskland eller det tyska socialdemokratiska partiet. I mars år 1938 tågade tyska trupper in i Österrike, vilket innebar att Österrike blev en del av Adolf Hitlers stortyska rike. Samtidigt grundades koncentrationslägret Mauthausen på österrikisk mark. I samband med detta tilltog än en gång flyktingströmmen till Sverige, då de österrikiska judarna försökte fly sitt hemland. Regeringen med Per Albin Hansson i spetsen reagerade snabbt. Inom en dryg månad införde Sverige visumtvång för österrikiska medborgare och därmed kunde de österrikiska judarna stoppas redan vid gränsen. Lyckan blev dock kortlivad för Per Albin Hanssons regering. Tyskland avskaffade de österrikiska passen och ersatte dem med tyska. Och Tysklands visumsfrihet till Sverige ville Per Albin Hansson inte röra. Den 14 september meddelar den svenska beskickningen i Berlin till tyska myndigheter att svenska regeringen inte är tillfredsställd med nuvarande situation. I skrivelsen föreslås Nazityskland att märka pass för medborgare som klassades som icke önskvärda. En knapp månad senare svarar tyska myndigheter:
Tyskland kommer se till att alla pass för Reichsangehörigen Juden skulle märkas med ett 3 cm stort rött J i vänstra hörnet av passets första sida. Tyska UD förtydligar för sina svenska kollegor. Därigenom kan det genom en blick i passet genast fastställas att passinnehavaren är jude. Den 27 oktober skickar svenska socialstyrelsen ut en skrivelse till Sveriges passkontroller att personer med ett J i passet ska avvisas vid gränsen. Samma vecka rapporterar Sveriges konsul i Österrike till svenska myndigheter hur judar vräks från sina lägenheter, att de hamnar på gatan och därför i panik tvingas slumpa bort sina ägodelar. Den 7 november skriver den svenska beskickningen i Prag till utlänningsbyråns chef. Från den 1 oktober har icke något visum, ingen så kallad gränsrekommendation lämnats till någon judisk emigrant. Ett par dagar senare, mellan den 7 och 13 november, tilltog den våldsamma och blodiga förföljelsen av judarna. Omkring 400 judar dödades eller tvingades begå självmord. 20 000 till 30 000 judar fördes till koncentrationsläger. 267 synagogor brändes ner och över 7 500 butiker vandaliserades. Den värsta av nätterna mellan den 9 och 10 november är idag mer känd som Kristallnatten. Judar försökte vid detta läge i panik fly från tyskkontrollerade områden. I en artikel skriver Aftonbladet om judarna som flyr östra Europa. Dessa judar, uppväxta under typiska gettoförhållanden i Galicien eller annorstädes i östra Europa, och vilka den nationalsocialistiska regimen söker bli av med, bör man i Sverige se upp med. De tyska myndigheterna insåg att de flyende judarna tog med sig sina besparingar och att det skadade den tyska ekonomin. Genom lagändringar förbjöds därför judar på flykt att ta med sig sina besparingar från Nazityskland. I Aftonbladet hyllas nazisternas lösning på första sidan med rubriken "Fantastisk judeplan i Tyskland. För att slippa ut måste jude sälja tysk vara." År 1937 behandlar regeringen Per Albin Hansson den svenska utlänningslagen. Ansvarig för hanteringen blir Socialstyrelsen med underavdelningen Utlänningsbyrån till sin hjälp. Chef för Socialstyrelsen blir föreståndaren för LO-skolan Brunnsvik, Sigfrid Hansson, bror till statsminister Per Albin Hansson. Året därpå skickar Socialstyrelsen sitt förslag om att det är nödvändigt att genomföra en utlänningsräkning. I förslaget föreslår Socialstyrelsen att det behövs redas ut om utlänningar som vistas i Sverige är av judisk börd, båda eller en av föräldrarna jude eller icke. Mellan den 10 och 17 februari tvingas alla som vistas i Sverige utan svenskt medborgarskap att uppsöka en polisstation för att i en blankett uppge om man har judisk bakgrund. Blanketten förtydligar att med jude inte menas religiös tillhörighet utan om härstamning. Registret över vilka utlänningar som var av judisk ras i Sverige kom senare att läckas via högt uppsatta tjänstemän på utlänningsbyrån till tyska myndigheter för att slutligen hamna i Gestapos händer. Under vintern i slutet av år 1942 vände den tyska krigslyckan i och med nederlaget vid Stalingrad. Vid denna tid hade rapporter om nazisternas brott mot mänskligheten och krigsförbrytelserna, trots regeringen Hanssons omfattande nedtystande och censur, börjat att sprida sig runt om i Sverige. Opinionen var tydlig. Sverige borde hjälpa judarna.
Samma år började Socialdemokraterna att tillrättalägga historien kring deras egen hantering av judarna. I riksdagen den 22 maj år 1943 uttalar sig socialminister Gustav Möller, som varit högst ansvarig för Socialstyrelsen och Utlänningsbyrån sedan innan kriget, att uppehållstillstånd i regel beviljats under flyktingströmmarna från Hitlers härjningar. Vidare säger Möller: judar och andra så kallade icke-arier som på grund av rasförföljelser sökt fly över svenska gränsen har jämställts med politiska flyktingar och sålunda ej avvisats. Möller drar slutsatsen att Sveriges flyktingpolitik uppfyllt de anspråk som krävs ur human synpunkt. Socialstyrelsen uttalar sig i november samma år om den svenska flyktingpolitiken under kriget. Överhuvudtaget inte bli fråga om annat än ett uppträdande från svensk sida, nämligen att ta emot, skydda och hjälpa. Än idag kan man läsa på LO:s hemsida. Under andra världskriget arbetade arbetarrörelsen aktivt för att stödja de som flydde undan nazismen. Vidare skriver LO att de tillsammans med Socialdemokraterna och SSU genom deras kommitté arbetade med att ge ekonomiskt och juridiskt stöd åt politiska flyktingar. Att judar exkluderades ur gruppen politiska flyktingar finns där inget skrivet om. Inte heller skriver LO på sin hemsida att man i regel endast hjälpte personer som var medlemmar i det tyska socialdemokratiska partiet eller LOs motsvarighet i Tyskland. I motsats till den socialdemokratiska skönmålningen om sina egna insatser vittnar de statliga arkiven om Socialdemokraternas skuld i ett av historiens mörkaste avsnitt. Hyllrader med avslagna ansökningar av judar som försökt fly undan Hitler och nazisterna finns fortfarande bevarade. De judiska flyktingarnas ansökningar för fristad i Sverige är sorterade som icke-arisk eller av judisk ras. Bland ansökningarna framgår det också hur hela familjer som försökte fly till Sverige blev nekade. Såväl vuxna som barn. Idag vet vi att många av de judar som fick avslag till inresa i Socialdemokraternas Sverige istället fick äntra portarna till nazisternas dödsläger i Auschwitz, Treblinka eller Dachau. Framåt, ja framåt, manar stormens musik och spriden förintelsens bränder. Ty fram över spillror och högar av lik går marschen till Ariens länder. Vid 1920-talets början hade Socialdemokraterna tagit initiativ till inrättandet av det rasbiologiska institutet,
och sorterat Sveriges befolkning efter raser. Människor som ansågs vara mindervärdiga steriliserades under tvång. Några socialdemokratiska riksdagsmän gick även så långt som att tala om ett avlivande av de personer som av dem ansågs vara mindervärdiga. År 1921 håller socialdemokraten Arthur Engberg ett anförande i riksdagens talarstol. Jag antar, mina herrar, att vi en gång, kanske icke i en så avlägsen framtid, inom samhället tvingas att taga under övervägande att släcka sådana liv som består i ohjälpliga och vanskapta idioter och som från början är dömda att vara samhället till en börda och alla andra och sig själva till förbannelse. En sådan utväg får naturligtvis tänkas hållas öppen. Året därpå talar även partikollegan och psykologiprofessorn Alfred Petrén i riksdagen om möjligheterna med att avliva mindervärdiga. Från år 1924 fick Petrén ansvar för inrättandet av ett antal specialanstalter för personer som ansågs asociala, imbecilla, dels bildbara respektive obildbara, svårskötta och sinnesslöa. Petréns första idé var att förlägga anstalterna till öar i större svenska sjöar för att minimera patienternas möjlighet till att fly. Det blev dock till slut skånska dragonregementets gamla kaserner som fick husera ett av Sveriges mest beryktade mentalsjukhus. Vippeholms sjukhus för sinnesslöa. År 1935 tog Vippeholm emot sina första patienter och var då landets enda specialanstalt för det man kallade svårskötta idioter. Vippeholm hade till en början plats för 612 manliga patienter och 150 kvinnliga. År 1939 blir Engbergs och Petréns idéer om avlivande av mindervärdiga verklighet i Nazityskland. Under kodnamnet Aktion T4 leddes en operation av en grupp läkare från adressen Tiergartenstrasse 4 i Berlin. Första steget var att samtliga sjukhus och institutioner skickade in kopior på journaler över samtliga inskrivna patienter. T4-gruppen valde sedan ut patienter som sändes till något av T4:s 6 särskilda kliniker. Vid klinikerna gasades patienterna i stora grupper och därefter kremerades de. Patienter som omfattades var personer med någon form av funktionsnedsättning, psykiskt sjuka och även människor som led av ärftliga sjukdomar. Även barn avlivades, i regel med överdosering av sömnmedel. Efter kraftiga protester från anhöriga till patienterna och den katolska kyrkan avbryts projektet med aktivt avlivande år 1941. Vid det laget hade 70 000 patienter mördats med avsikt att desinficera folkstammen från undermåligt arvsmaterial. Efter år 1941 avlivas patienterna genom vanvård och svält av nazisterna. Totalt mördas 200 000 patienter. Vid ett av sjukhusen fann man att kvinnor avled vid en hastig viktförlust på 10 kilo. Samma år som Nazityskland började svälta patienter till döds tredubblades plötsligt dödligheten också på Vippeholms sjukhus bland de manliga patienterna. I journalerna kan man läsa att nästan 90% av patienternas död hade föregåtts av en kraftig viktminskning. Den genomsnittliga viktförlusten var på Vippeholm cirka 12 kilo innan patienten avled. Det vill säga 2 kilo mer än kvinnorna i det nazistiska utrotningsprogrammet. Var femte patient dog under sitt första inskrivningsår på Vippeholm. Dödligheten på Vippeholm fortsätter att vara extremt hög under hela andra världskriget.
Sjukhusets överläkare Hugo Fröderberg var liksom den ansvarige socialdemokratiske riksdagsmannen Alfred Petrén inte främmande för mord på patienter. I årsberättelsen år 1942 skriver Fröderberg om den ökande dödligheten på Vipeholm. Ökningen i dödlighet kan icke förklaras av näringsbrist utan måste ha sin orsak i biologisk mindervärdighet. Vidare resonerar Fröderberg i en handskriven notering huruvida det är rätt eller fel att döda de lägst stående. Det människomaterial som är lägre utvecklat än djur. För många torde det inte finnas någon som helst tvekan om det berättigade i ett avlivande. Ansvarig för patienternas säkerhet på Vipeholm var Medicinalstyrelsen under ledning av socialdemokraten Axel Höjer. I en jubileumsbok till Gustav Möllers ära år 1944 klargör Höjer sin inställning. Ett mera målmedvetet framskapande av ett sundare släkte kommer sannolikt inom en ej allt för lång tid att höra till de aktuella hälsovårdsproblemen. Den positiva eugeniken öppnar sedan den något större vetenskaplig mognad och fördjupning svindlande perspektiv. År 1947 sjunker plötsligt dödstalen på Vipeholm och återgår därmed till den tidigare nivån. Samtidigt påbörjas ett nytt fruktansvärt kapitel för patienterna på Vipeholms sjukhus. Detta var året då Socialdemokraternas tandexperiment inleds. Redan några år tidigare, den 9 juni år 1944, kommer Socialdepartementet under ledning av socialdemokraten Gustav Möller med ett förslag att upprätta en medicinsk experimentverkstad på Vipeholms sjukhus. Vipeholmspatienterna ansågs passa perfekt för medicinska experiment, då många av dem inte hade något språk att uttrycka sitt missnöje med. En stor del av patienterna var gravt rörelsehindrade. Många av dem var också barn. De flesta var sängliggande och beroende av matning. Därigenom hade läkarna även full kontroll över patienternas matintag, vilket sågs som ideala förutsättningar för medicinska experiment. Vipeholmspatienterna blev mänskliga försökskaniner. Genom att tvångsframkalla kariesangrepp på patienternas tänder skulle sockrets effekter kartläggas. Under experimentåren matade man patienterna med nästan 20 000 kilo toffee, 8 000 kilo hasselkola, 1300 kilo choklad och 500 kilo karameller. Man använde sig av en toffee skapad av läkarna på Vipeholm som bestod av en vit, klibbig massa som inte gick att svälja. Toffin kallades för Vipeholms toffee och var speciellt framtagen för att fräta hål på tänderna. Läkarnas systematiska misshandel av patienternas tänder gav resultat. Efter drygt ett år hade patienterna i genomsnitt 10 nya hål i tänderna. Trots att patienterna många gånger måste ha lidit av fruktansvärda smärtor förvägrades de tandvård under hela experimentets gång. Läkarna ville fortsätta att studera och registrera hur tänderna förstördes. Experimenten pågick i två huvudsakliga etapper, från år 1947 till år 1951. Experimenten fortsatte sedan ända fram till år 1955, då Medicinalstyrelsen la ner verksamheten på grund av massiv kritik från allmänheten. Vanvården, svälten och misshandeln av Vipeholmspatienterna inleddes och genomfördes under två socialdemokratiskt ledda regeringar. Statsministrarna hette Per Albin Hansson och Tage Erlander.
På Norra kyrkogården i Lund står än idag en minnessten för alla de som miste sina liv på Vippeholm. På stenen kan man läsa: var resan stormig, hur skön är hamnen. År 1946, ett år efter nazisterna besegrats, slog Sverige två världsrekord. Löparen Rune Gustafsson blev världens snabbaste på distansen 1000 meter. Samtidigt slog den socialdemokratiska regeringen världsrekord i tvångssterilisering. Att forska och kategorisera människor efter ras var en sak. Men socialdemokraterna ville gå längre och göra forskningen till praktisk politik. Man ville genomföra vad de själva kallade en genetisk kvalitetshöjning av det svenska folket. I en radiointervju hör vi Gunnar Myrdal, en av arkitekterna bakom socialdemokraternas steriliseringspolitik. Med det menar man praktiska åtgärder som syftar till att upprätthålla folkstammen och att höja folkets kvalitet. Redan år 1906 skriver socialdemokraten Zäta Höglund i tidningen Fram: här nedläggas stora kostnader på att hålla idioter och vanskapta vid liv. Och årslånga mödor offras på att till exempel lära dem hjälpligt tala eller teckna. Under tiden går tusentals friska barn under i brist på näring eller uppfostran. Men förmodligen känner sig överklassen mest släkt med det förra. Höglund valdes samma år till ordförande i det socialdemokratiska ungdomsförbundet. Han kom senare att bli chefredaktör för tidningen Socialdemokraten. 5 år senare recenserar socialdemokraten Rickard Sandler boken Föräldraskap och raskultur i den socialdemokratiska skriften Tiden. Sandler skriver: det undermåliga må leva och leva så gott som möjligt, men det må icke tillåtas att fördärva kommande släkten. Det skola frånkännas föräldraskapets rätt. I Sanders recension slår han fast att kvaliteten på människorna är den verkliga rikedomen för en nation. En verkligt framsynt politik bör därför inrikta sig på denna rikedom, framförallt genom höjande av människornas kvalitet. Sandler skriver också att politiken borde fästa huvudvikten vid människornas förädling, som är varje folks livsindustri. Då synes det mig att vi måste söka vår frälsning hos socialismen. Recensionen avslutas med: ja, vilket parti skulle väl vara mer ägnat att uppta de rashygieniska idealen än det som städse framfört samhällssynpunkterna och det helas väl som det utslagsgivande framför de enskilda intressena? År 1922 tar socialdemokraten Alfred Petrén initiativ till en motion där sterilisering av förståndshandikappade föreslås. Med hänvisning till de rashygieniska vådorna av att sinnesslöa fortplantar sig ansåg Petrén det icke önskvärt att en sinnesslö sätter barn till världen. Motionen undertecknades av flertalet socialdemokratiska riksdagspolitiker, däribland Ernst Wigforss, som skulle komma att bli Socialdemokraternas framtida finansminister. Samma år publicerar även det socialdemokratiska kvinnoförbundet en artikel i sin tidning Morgonbris. En artikel av Herman Lundborg, chefen för det rasbiologiska institutet. Lundborg varnar Morgonbris läsare för de individer han kallar för landets inre fiender. Dessa individer var enligt Lundborg genetiskt underlägsna och behövde därför fråntas föräldraskapets rätt.
De svagaste utrustade däremot måste genom isolering, sterilisering eller på annat sätt förhindras att efterlämna avkomma. I tidningen Tiden hyllar Alfred Petrén en läkare som utan tillåtelse och lagligt stöd steriliserat en ung flicka efter hennes andra förlossning. Flickan ansågs nämligen av läkaren vara sinnesslö. Petrén skriver: "Det finns väl ingen som icke måste tycka att dessa psykiskt defekta kvinnor fått nog barn och att den framstående läkarens behjärtansvärda ingripande till förhindrande av flera graviditeter förtjänar samhällets tacksamhet." När Petréns tvångssteriliseringsmotion hanterades i riksdagen i juni år 1922 blev debatten livlig. Petrén argumenterade för att han även hade övervägt möjligheterna att helt enkelt låta avliva förståndshandikappade barn. Men att han funnit ett praktiskt hinder. Att det fanns föräldrar som tyckte om sina barn. I riksdagens talarstol håller han ett tal. "Vore det icke bättre att beröva dessa hjälplösa individer som endast är en tunga för samhället deras liv? Mitt svar är att det reser sig dock ett bestämt hinder för en sådan tankes realiserande, och det är föräldrakärleken. Föräldrarna är nämligen i allmänhet varmt fästade vid dessa barn." Petrén var missnöjd av utfallet av hans lagförslag. Sterilisering fick förvisso genomföras, men endast med medgivande från patienten. I den socialdemokratiska skriften Tiden klargör han sin inställning. "Det är i hög grad osmakligt att med sinnesslöa diskutera syftet med en sterilisering." År 1932 började Socialdemokraterna att föra diskussionen om steriliseringar på allvar. Socialdemokraten Carl Schlyter var nu justitieminister och partikollegan Gustav Möller socialminister. Året därpå tar Hitler makten i Tyskland och genom dekret i maj samma år beordrat tvångssterilisering av bland annat sinnesslöa, ärftligt blinda och döva. Justitieminister Schlyter gav sin utredare Ragnar Bergendahl i uppdrag att åka till Hamburg för att inhämta det senaste från nazisternas steriliseringsmetodik. Samma år införs tvångssterilisering av människor med vissa funktionsnedsättningar och sjukdomar i Nazityskland. Samtidigt tillsätter Per Albin Hansson och hans socialdemokratiska regering en utredning om tvångssterilisering i Sverige. Författaren till utredningen är just Ragnar Bergendahl. Redan året därpå lägger Socialdemokraterna fram en proposition om steriliseringslag i Sverige. Propositionen antogs av riksdagen och trädde i kraft den 1 januari år 1935. Lagen innebar att sterilisering kunde genomföras på personer som påstods vara ur stånd. Barn som ansågs ha anlag för sinnessjukdom eller sinnesslöhet omhändertogs. Om de misstänktes lida av dessa ansedda defekter eller av annan avvikelse ansågs de inte rättskapabla och kunde då steriliseras utan samtycke. Nazityskland följde utvecklingen i Sverige med stort intresse. I Goebbels propaganda för de nazistiska steriliseringslagarna försökte man lugna den tyska opinionen med budskapet: "Vi står inte ensamma." Med på Goebbels affischer finns den svenska flaggan. I den borgerliga svenska pressen fanns ett tydligt motstånd mot Socialdemokraternas tvångssteriliseringslag. Den socialdemokratiska tidningen Frihet svarade med att högerpressen visserligen har en brinnande fosterhemskärlek, men när det gäller att offra av det egna för att rädda den svenska folkstammen blir det mulen tystnad.
För socialdemokratin däremot är ju tanken på att de framtida släkterna, starka och sunda, skola ta plats i samhället helt naturligt. Makarna Alva och Gunnar Myrdal var två av de mest inflytelserika arkitekterna bakom Socialdemokraternas svenska massteriliseringsprojekt. Gunnar Myrdal var professor i nationalekonomi på Handelshögskolan i Stockholm. Alva Myrdal hade en studiebakgrund inom psykologi, sociologi och pedagogik med ett särskilt intresse för barnpedagogik. Tillsammans skrev de boken Kris i befolkningsfrågan som publicerades år 1934. I boken går de till angrepp mot Socialdemokraternas nyinstiftade tvångssteriliseringslag. Makarna Myrdal menade att den var alldeles för vek. De sa sig vara villiga att istället se ett ganska skoningslöst steriliseringsförfarande och en så sträng lagstiftning som möjligt. Enligt makarna Myrdal hade människor som låg samhället till last ingen rätt att sätta barn till världen. De skriver: den profylaktiska socialpolitikens direkta uppgift är att framskapa ett bättre människomaterial. Det kan knappast från någon synpunkt försvaras att barn får födas och växa upp hos sinnesslöa föräldrar. Varje fall är ett fall för mycket. Makarna Myrdal menade att det stora problemet var inte de som redan var inlåsta på institutioner, utan bland de som befinner sig utanför anstalterna och därför nu har en varken förnuftet eller samhället reglerad fortplantningsfrihet. Helst skulle väl man på den vägen vilja utrota all slags fysisk och psykisk mindervärdighet inom befolkningen. Både sinneslöhet och sinnessjukdom, kroppsliga sjukdomar och dåliga karaktärsanlag. Vad först gäller bortrensningen av de olämpliga barnuppfostrarna genom inskränkning av deras fortplantningsfrihet kommer denna med all säkerhet icke att bli fullständig i den grad man skulle önska. I makarna Myrdals bok omyndigförklaras det svenska folket. De betros inte ens med att möblera sina egna hem, än mindre med att ta ansvar för sina barns bildning. Enligt makarna Myrdal var det experterna och ideologerna som visste bäst. Barnen skulle köpas från föräldrarna genom att samhället iklädde sig en allt större del av kostnaden och ansvaret. På så sätt skulle staten kunna ta kontrollen över barnens uppväxt utan att stöta sig med föräldrarna. Makarna Myrdal kallade det för frigörelse. För sitt ambitiösa arbete inom rashygien belönades makarna Myrdal med höga positioner inom Socialdemokraterna. Gunnar Myrdal blev handelsminister och fick år 1974 Sveriges riksbankspris i ekonomisk vetenskap till Alfred Nobels minne. Alva Myrdal fick tjänst som konsultativt statsråd hos Olof Palme. Därefter blev hon även minister och diplomat samt tilldelades Nobels fredspris år 1982. Runt om i Sverige har Socialdemokraterna döpt gator och torg efter Alva Myrdal. Så sent som den 8 september år 2017 förärades Alva Myrdal med en plats uppkallad efter henne i Uppsala. Vid invigningen talade bland annat den tidigare socialdemokratiske vice statsministern Lena Hjelm-Wallén. Wallén säger i sitt tal om Myrdal: och hon var en kvinna med verklig stil, med resning, med engagemang. Socialminister Möller instämde i steriliseringens förträfflighet. Under en riksdagsdebatt i april år 1941 menade han att man genom steriliseringar kunde avskaffa hela släkter som generation efter generation belastar anstaltsvården. I ett anförande sa han:
Om detta leder till att antalet asociala för framtiden kommer att minskas, så har ingen verklig orätt skett mot någon individ. Men däremot har samhället gjort en vinst som man, även om den inte är stor, efter min uppfattning bör beakta. Möller fortsätter. Jag tycker också att man under alla omständigheter bör ta den risken. Att en och annan asocial individ, vilket säkerligen icke kan väntas ge upphov till ett geni, förhindras sätta barn till världen. Även socialdemokraten Werner Hedlund deltog i riksdagens steriliseringsdebatt. Enligt honom borde alkoholister, lösdrivare, återfallsförbrytare och även tattare steriliseras. Hedlund säger: Jag förstår icke varför dessa människor skola få sätta barn till världen. Att barn till dessa personer han ansåg som mindervärdiga skulle kunna adopteras bort var Hedlund skeptisk till. Adoption vill ingen åtaga sig, ty barnen har för dåligt påbrå. Samma år skärper den socialdemokratiska regeringen lagen om sterilisering ytterligare. Nu skulle även personer som kunde antas ha ett asocialt levnadssätt omfattas. Skriften Råd och anvisningar rörande tillämpning av 1941 års steriliseringslag inleddes med Alva Myrdals ord. Sterilisering har en i vissa avseenden mycket stor samhällelig betydelse. Detta gäller särskilt ur arvshygienisk synpunkt, i synnerhet som sterilisering av sinnesslöa i tillräcklig omfattning kommer att medföra en minskning av sinnesslöhetens frekvens i befolkningen. I råd och anvisningar är man även noga med att påpeka vikten av att sterilisering genomförs. Det skall här kraftigt understrykas att det för att steriliseringslagen skall få åsyftad verkan är synnerligen angeläget att denna föreskrift uppmärksammas och tillämpas i största möjliga utsträckning. Anvisningarna understryker också läkarens skyldighet att verka för sterilisering. De som steriliserades var personer som påstods vara undermåliga, lättledda, viljesvaga, karaktärslösa, slappa, sladdriga, tattare samt epileptiker och personer med lösaktigt sexualliv, liksom homosexuella och många andra. Människor steriliserades av så kallade rashygieniska skäl, av folkhälsoskäl och av ekonomiska skäl. Och det krävdes inte mycket för att man skulle anses vara olämplig att föra sina gener vidare. Ord som sinnesslö eller efterbliven var vanligt förekommande i motiveringarna till sterilisering. Merparten av de drabbade var dock inte förståndshandikappade i nutida bemärkelse. Sinnesslö var en beteckning som sattes på alla typer av problembarn, exempelvis bråkiga barn eller barn som hade snattat. Journalerna för dem som steriliserades finns kvar än idag. Senare skriver socialdemokraten Axel Höjer, chef för Medicinalstyrelsen, om hur man kan minska antalet sinnesslö i befolkningen. Om den procent av varje årsklass som man räknar som sinnesslö med en intelligensålder motsvarande 12 år eller lägre blev steriliserad, skulle vi efter två generationer ha minskat dem,
som födas sinneslöa med en fjärdedel och efter 10 generationer med 3/4. Detta är praktisk arvshygien. I Sverige vid denna tid inför regeringen Per Albin Hansson den förebyggande mödra- och barnavården. Men vården för blivande mödrar var inte ovillkorlig. Socialstyrelsen skriver: Mödrahjälp får ej bli en uppmuntran till fortsatt icke-önskvärd barnalstring av personer med till exempel ärftliga och psykiska defekter. I samband med fråga om mödrahjälp kan det därför vara anledning ta upp till undersökning huruvida ej sterilisering bör komma till stånd. Den socialdemokratiska steriliseringslagstiftningen fick genomgripande konsekvenser. Totalt steriliserades 63 000 personer i Sverige. Av dessa var över 90% kvinnor. 20 000 ogifta gravida kvinnor steriliserades under utpressning. Lagen tillät dem endast att göra abort om de steriliserades efteråt. De statsministrar som såg till att driva igenom dessa illdåd var främst Per Albin Hansson och Tage Erlander i 12 respektive 22 år. Men även Olof Palme under sina första 7 år som statsminister. Socialdemokraternas nuvarande partiledare, statsminister Stefan Löfven, gick med i Socialdemokraterna år 1970. När Löfven valde att bli politiskt aktiv föll alltså valet på det parti som under decennier kategoriserat och studerat svenska medborgare efter ras som metodiskt och systematiskt tvångssteriliserade svaga och utsatta människor. Tvångssteriliseringarna fortgick under de första 6 åren som Löfven var medlem i Socialdemokraterna. Och är det några som har stått upp för demokratin och människors lika värde genom hela historien, så är det den moderna historien, så är det arbetarrörelsen. Det går inte att förneka, det är vi som står upp för detta. I 100 år har Socialdemokraterna varit Sveriges största och mest inflytelserika politiska parti. Lika länge har Socialdemokraterna också lyckats hålla sin historia borta från skolböcker och den offentliga debatten. Därför är det inte konstigt att så få känner till Socialdemokraternas historiska grund. Socialdemokraterna har en unik ställning i svensk historia. Inget annat svenskt parti har haft sådan makt och inflytande över det svenska samhället och vår befolkning. Inget annat svenskt parti har kontrollerat och censurerat media i den omfattning som Socialdemokraterna har gjort. Inget annat svenskt parti har gjort rasbiologi till en vetenskap och delat upp befolkningen efter ras samt genomfört medicinska experiment på hjälplösa patienter. Inget annat svenskt parti har i så hög grad hjälpt Nazityskland samtidigt som man aktivt förvägrat judar på flykt en fristad. Inget annat svenskt parti har systematiskt tvångssteriliserat, misshandlat och utfört brutala övergrepp på sin egen befolkning. Inget annat svenskt parti har i sådan utsträckning berövat kvinnor möjligheten att sätta barn till världen. Inget annat svenskt parti har satt så djupa sår i den svenska folksjälen. Socialdemokraterna har en unik ställning i svensk historia och de är fortfarande Sveriges största och mest inflytelserika politiska parti.